Bambi redo. Lika så vi när den första tekningen vid arena denna kvällen ska gå mellan Kosila och Lindholm. Vi säger välkomna till vid arena kvällens toppmöte mellan Växjö och Skellefteå. Bengtsson! Och lite grinigt sen mellan Bengtsson och Granberg. Viktig duellvinst här från den poängstarke backen Joel Persson. Galen passning, där sexta! Jättechansen för den sexten. Till exempel Ludvig Nilsson, fjärde formationen också med en stark prestation. Så här långt i matchen, Nilsson med nästa chans. Räddning från Söderström igen. Persson. Kosila igen, och så Persson väljer inte skjuta det. Bengtsson istället, och pucken smiter strax utanför. Ja, mycket nästan, mest hela tiden här för Växjö som knackar på för 1-0 i spel powerplay. Man ser alternativ på bortre sidan, så är det mycket intressant. Där fanns nämligen Joakim Lindström helt ensam. Och så är det grinigt, och så kommer det hända grejer här, Per Lindholm. Det är en smäll som är högt upp mot Joel Persson. Och det ilsknas till här direkt efter denna sekvens. Kommer att kvarstå. Det är färdigspelat för Per Lindholm. Det är 5 minuters powerplay att vänta för Växjö efter denna aktion från Per Lindholm. Jonsson igen. Och så hugg. Hugg då för bort det för Müller. Benparaden Åman. Koivisto ut för Bengtsson. Öppet här borta för Hugo Gustafsson. Inför Kosila i mål! Här är Brian Cooper. Skottet härifrån från blå linjen. Här är räddning från Söderström. Men en del känslor sen i samband med blockeringen från Söderström, och det fortsätter framför kassen. Utvisning att vänta. Nu är det riktigt stökigt där nere. Väldigt många som är väldigt arga här i anslutning till burväktaren. Gäller stark här, knackar med klubban, gör Pudas, vill ha pucken, den kommer istället här in framför Åman, och vart är då pucken? Pudas skjuter i en stökig sekvens framför Åman, som har tappat klubban. Wingeli finns där. Ja, var tog den där första pucken innan Pudas skott? Och pucken in till Ride, bra spelat, helt öppet mål för Rosén som bränner chansen för 2-0. Ja, men Rosén! Vad ska han då hitta på med pucken med 10 sekunder kvar? Wingeli finns i mitten, flera spelare framför mål. Nilsson kommer in med pucken, så styrs in i mål för en skekvittering! Är det Wingeli som styr in 1-1 pucken med blott 4 sekunder kvar av tredje perioden? Axel Sandin Pellika har gjort det bra ikväll, kommer här mot Åman. Och så gör han det hur snyggt som helst, Sandin Pellika! Och kan ha givit sitt lag segern. Göra mål för att det ska vara fortsatt straffläggning här i Vida Arena. Här kommer han mot Söderström som klarar, och Skellefteå vinner. En delikat straff från Sandin Pellika ger 2-1. Och så då räddningar från Söderström.